En sak som folk missar i politiska debatter är vikten av självkännedom. Att förstå oss själva är en tidlös väsentlighet för att förhindra att andra människor, samhällen och ideologier ska kunna manipulera oss och driva människor till ohälsosamma och destruktiva riktningar, både för dem själva, för samhället och för vår moder jord. Vi måste även göra oss av med felaktiga antaganden om människans natur som blockerar riktig förståelse. Ofta förklaras mänsklig natur på sätt som berättigar den sociala ordningen istället för sanning. Gör inga misstag kring det. Självkännedom är politiskt och utbildningsmässigt relevant. Självkännedom är grunden för all terapi och socialkulturell hälsa. Även antika filosofer begrep detta och sammanfattade det genom uttrycket "känn dig själv". Målet och syftet med självkännedom är naturlighet och äkthet, vilket inte skiljer sig väsentligt från terapi där man uppmuntras vara ärlig för att bli medveten om sidor hos en själv man valt att ignorera eller undertrycka för att anpassa sig till sociala normer och förväntningar. Men sann självkännedom har även en högre dimension för att nå vår tidlösa och djupare identitet, bortom etiketter, identifieringar, biologiskt arv eller ens våra känslor och tankar, som är flyktiga och föränderliga. För de som är religiösa eller andligt lagda kallas detta för själen. För de strikt pragmatiska eller vetenskapliga kan vi kalla det för medvetandet i dess renaste och mest koncentrerade form. I båda fallen upplevs det som en inre observatör som inte bara bevittnar yttre händelser, men även inre händelser såsom känslor och tankar. För att förstå vikten av självkännedom och vad det innebär i dess väsentliga totalitet kan vi dela upp konceptet i 4 nödvändiga kategorier. Kännedom om egna naturliga energier och instinkter, kännedom om egen djupare identitet, kännedom om andra människor och kännedom om vikten av självkännedom och dess verktyg. Kännedom om egna naturliga energier och instinkter är nödvändigt för att uppnå naturlighet och en känsla av substans. Många tror att de redan vet vem de är, men att ha riktig kännedom om egna energier och instinkter är praktiskt taget omöjligt utan att utöva självuttryck och försätta sig i obekväma situationer som gör individen medveten om sina begränsningar och automatiska tendenser. Eftersom människor har en tendens att undvika obekväma situationer och lätt inbillar sig talanger och förmågor hos sig själva de ser hos förebilder, är människors självkoncept som regel en lögn, en påhittad fantasi. Det finns en anledning till att majoriteten människor har svårt att se sig själva på nytagna fotografier och videoinspelningar. För vad de ser överensstämmer inte med deras föredragna fantasier om sig själva. Utan att känna till och komma ihåg sina naturliga energier och tendenser blir individer dessutom mer lätthypnotiserade av kulturella normer och orealistiska ideal, som leder dem bort från känslor av frihet och substans till mer krav och begär på sig själva och andra. För att minska den överdrivna egoismen i världen behöver individer mättas med en känsla av substans som kommer i och med ärliga uttryck och naturlighet. Med andra ord är en förminskning av hänsynslös själviskhet omöjligt utan självkännedom. Kännedom om egen djupare identitet är nödvändigt för att uppnå vis och hälsosam icke-vidfäst uppmärksamhet. Antik visdom, oavsett om den varit religiös eller filosofisk, har alltid kretsat kring att motsatsöverstigande medvetenhet, icke-dualism, är riktig moral och rätt sätt att leva, så kallad rättfärdighet, till den grad något sätt att leva kan sägas vara moraliskt eller rätt. Med andra ord är moral och ett förnuftigt vägledande ideal omöjligt utan djupare självkännedom som stöd för jämnmod i glädje och smärta, i kärlek och hat, i framgång och misslyckande, bland vänner och fiender och så vidare. Det är en självinsikt som bildar ett självkontrollerande komplement till frigörelsen av de lägre naturliga energierna. Visdom som komplement till substans. En stabil grund att stå på. Med andra ord är etik och ansvarstagande omöjligt utan självkännedom. Kännedom om andra människor är nödvändigt för att uppnå större tolerans, acceptans, förlåtelse och även kärlek och intresse i andra människor. Då människor skiljer sig åt i sina naturliga energier och instinkter ger detta upphov till unika potential, lämpligheter och funktioner.
Denna typ av kännedom kan mer kallas för människokännedom än självkännedom. Men relationen och kontexten som framkommer i och med bättre förståelse om andra ger även upphov till nya och intressanta sätt att betrakta oss själva i denna större relation eller kontext. Och hur vi är delaktiga i ömsesidigt upprätthållande, vare sig vi vill eller inte. Om vi dessutom tolererar, accepterar eller påstår oss älska individer utan att veta vad de är i sin helhet, hur kan vi då veta att vi faktiskt accepterar eller älskar dem? Beror inte besvikelser i kärlek och tolerans på att något vi trodde om individen i själva verket var vår egen inbildning? Eller att individen börjar visa särdrag som vi inte hade någon aning om existerade eller var en del av dem? Kanske visste inte ens individen själv om dessa särdrag på grund av bristen på utbildning i självkunskap och därmed inte kan kontrollera dem. Med andra ord är riktig tolerans, acceptans och kärlek omöjligt utan självkännedom och människokännedom. Slutligen, kännedom om vikten av självkännedom och dess verktyg är nödvändigt för att ens komma ihåg, upprätthålla och kunna vidarebefordra denna tidlösa visdom och väsentlighet för samhälleligt förnuft till människor och framtida generationer till att börja med. Och sådan ihågkommelse om vikten av självkännedom sker bäst genom uppnådd självkännedom. Med andra ord är lyckad vidarebefordring och verktyg för självkännedom omöjligt utan självkännedom. Denna kännedom och verktyg är en särskild kunskap som inkluderar inte bara kunskap om det vi tidigare nämnt, men även kunskap om vad som är kulturell imitation, maskerade människan, hur vår fria vilja är begränsad i och med att omständigheter och olyckshändelser primärt styrt våra val, frilösa människan, och vad som är hälsosammast för vår fysiska kropp, biologiska människan. Kunskap om egna naturliga energier och preferenser sker bäst genom att praktisera ärliga uttryck, men kan även stödjas av typologi. Typologier i sin tur är nästan nödvändiga för att hålla kunskap om andra människor kvar i minnet. Den mest tidlösa och ståndaktiga typologin är den som bygger på människans tredelade natur, motorfunktion, känsloliv och intellekt. Denna typologiska grundstomme existerar i många olika varianter med varierande kvalitet, och individen själv bör uppmuntras att forma sin egen typologiska medvetenhet om människor som är mest användbar för honom eller henne själv. Men i tidlös utbildning används även en rekommenderad typologi under namnet psykosylomorfismer eller partiskhetspsykologi som den hittills bästa kartan till naturliga människan. Kunskap om vår djupare och riktiga identitet, tidlösa människan, stöds av en mer korrekt och kompetent översättning av antik visdom och andlighet än vad de flesta finner utanför tidlös utbildning. Vägledning till rätt tolkning av religioner, diverse attitydsövningar, samt en visdoms- eller utvärderingskompass i 7 steg som avslöjar vår andliga mognad eller förståelseintensitet. Till detta kan även tillämpas en karta över eller berättelse om 12 återupprepande former eller attitydstadier som leder bort från eller tillbaka till vår riktiga identitet och djupare självkännedom. Så självkännedom har följande dimensioner om vi hoppar över kroppens fysiska hälsa. Ren medvetenhet och dess identifiering eller icke-identifiering, mognadsstadie. Energikonfigurering, det vill säga funktionsarten, kontext, partiskhet, framlockad vilja. Vad som är hämtat och lånat från yttre intryck, kulturell hypnos. Bristen på fri vilja, insikt om orsaksmässig kausalitet, att inte ta äran för det som händer. Förverkligande av denna självkännedom leder till följande resultat. Icke-vidfäst uppmärksamhet, mottaglighet, visdom, upplysthet, pånyttfödelse, riktig sannfärdighet. Ökad kärlek, självkärlek, djupsinnig tillfredsställelse i sitt funna livskall och dess betydelse. Icke-identifiering med förvärv, mindre allvarlighet, mindre lättprovocerad, ökad frihetskänsla. Ödmjukhet och uppnåelse av riktig fri vilja till den grad det är möjligt. Att kunna ta ansvar. Den fullständiga psykologiska modellen som främjar självkunskap i tidlös utbildning inkluderar följande delar eller aspekter. Ren medvetenhet eller tidlösa människan.
medvetenhetsnivåer och attitydstadier eller temporära människan, energier och instinkter eller naturliga människan, fysiska kroppen eller biologiska människan, kulturellt förvärv och fostran eller maskerade människan, och omständigheter och olyckshändelser eller frilösa människan. För en politik, ideologi eller social ordning att inte inkludera eller lägga tonvikt på självkännedom är ett tecken på korruption och omoral och avslöjar både farlig okunnighet och en preferens för manipulation framför sanning.